Då tänkte jag så här. Nu har ni ju massor med frågor i publiken, eller hur? Så då tänkte jag att jag ställer några snabba frågor bara för att liksom vi ska värma upp oss lite grann. Och nu har ni en röd lapp och en grön lapp. Och det gröna står för ja och det röda står då för nej. Vi börjar med lite enkelt. Har ni hund? Okej, okay, jättebra. Nu har vi förstått hur det funkar. Nu kommer en viktig fråga för mig. Tycker ni att Malmö FF är bra? Ja, ni som har sagt rött på den här kan ju då lämna lokalen. Ja, tack. Har ni bokat en resa elektroniskt någon gång under det senaste halvåret? Sådär, ja. Har ni bra täckning hemma? Alla har... Nej, det har ni inte, Joakim. Nej. Har ni bra täckning? Nej. Har ni bra täckning i sommarstugan? Ja, lite blandat. I båten? Ja, så där ni som har båt. När ni är ute och plockar lingon, blåbär, hjortron. Så där ja. Det var bra. Har ni betalat en vara med mobiltelefonen någon gång? Så där ja. Ni är föregångare. Har ni varit missnöjda med er teckning den senaste veckan? Ja. Är det nej? Det är nej. Wow. Okej. Grattis till det. Nu, tack så mycket. Nu släpper vi loss publiken. Första frågan här nere. Åke Lindström. Är den på? Ja, det är den. Åke Lindström, Kista Science City. Jag är missnöjd varje dag. Jag åker tåg mellan Nyköping och Stockholm varje dag. Ni pratar om landsvägar och ni pratar om allting utom tåg. Jag åker inte moderna tåg, utan jag åker de här gamla tågen. Det finns inga repeatrar och det finns inget wifi. Men Trafikverket har världens bästa kanaliseringar. Där kan man lägga hur mycket fiber man vill. För en liten slant tror jag det är. Har ni några sådana funderingar? Jaha. Fiber till vad då? Alltså, jag avslutar kanske inte frågan. Jag vill ha mottagning på tåget. Och för att få mottagning så är det bra med fiber fram till en basstation. Och så jag funderar. Ja, eller radiolänk, det går det med. Men det finns olika ställen, eller det finns olika sätt såklart. Jag ska låta mina kollegor också svara på det här. Men i princip så kan man väl säga så här att visst, vi satsar på järnvägsnäten också. Sen är det så att ett tåg rent tekniskt är rätt svårt att täcka utan en repeater. Och idag, om jag kommer ihåg det rätt, så sitter det bara repeaterinstallationer på de här X2000 och det sitter på den här Mälarbanan som heter X40. Den finns lite överallt. Visst vore det jättebra att ha repeatrar överallt. Det har inte funnits möjlighet att göra det, men jag tror att vi måste nog titta mer och mer på det, för att precis det du säger, att när man sitter och åker tåg så vill man att våra tjänster ska fungera. Och det är väl ingen tvekan om att de ska göra det. Sen finns det tekniska utmaningar, men det är ju inte ett bra svar heller. Är det konsumenterna som kräver att vi ska ha tekniskt, får vi göra så bra vi bara kan för att komma dit. Och det tror jag alla operatörer också visar, att vi satsar mycket på utbyggnad utav nätet, framförallt. Ni kanske kan tänka på det när ni gör teckningskartorna i fortsättningen. Absolut, mycket bra poäng. Tack så mycket. Henrik, medan du har kvar mikrofonen där. Var det ett svårt beslut internt i organisationen att slopa bindningstiderna? Ja, jag ska inte säga något annat än att vi har vritt och vänt på det här under ett bra tag. För det är en stor omställning i hela vår affär. Det är en stor omställning i hur vi jobbar med våra befintliga kunder, hur vi belönar våra återförsäljare och så vidare. Så jag ska inte säga att det var bara att bestämma sig för att nu steker vi bindningstiderna. Men jag är helt övertygad om att det är någonting som kommer driva kundnöjdhet. Jag är helt övertygad om att det är rätt väg att vandra för att få nöjdare konsumenter. Tack så mycket.
Nästa fråga från publiken. Har vi någon fråga? Där har vi en. I den här internationella debatten så är det ju väldigt mycket mer att prata om share asset, delad infrastruktur för att kunna möjliggöra saker på ett smart, liksom, mer kostnadseffektivt sätt. Hur jobbar ni som operatörer på att dela infrastruktur för att därmed kanske mer kostnadseffektivt nå tomma fläckar eller fläckar som behöver förstärkas? Ja, vi som Tele2, vi delar ju 3G-nät tillsammans med Telia och vi delar 4G och 2G-nät tillsammans med Telenor inom ramen för Net for Mobility. Så vi kör ju egentligen alla våra radionät i delad regi. Räknar det liksom bli någon mer utveckling av detta? Jag tänkte också exempel på Dalarna. Liksom, kan ni liksom, när ni tittar på liksom lite mer glesbygd jämfört med Stockholm, så hur jobbar man mer på att hitta gemensamma lösningar där alla är med från början och delar på det? Tunnelbanan i Stockholm är ett bra exempel där alla är liksom delar på samma. Och när uppgraderar ni där till 4G förresten? Ja, det är en fråga helt ditt eget. Det är en jävligt relevant fråga. Där har det funnits stora utmaningar. Och där är verkligen ett ställe där vi behöver bli mycket bättre också. För att leverera en tjänst i enlighet med vad kunden förväntar sig. Jag ser inte just nu att det finns fler diskussioner än att, jag menar, vi sitter ju i diskussioner med Telenor varje dag om hur vi bygger ut vårt 4G och 2G-nät för att täcka större regioner. Men vetligen finns det inte att vi har något gränsöverskridande med även Telia ur ett 4G-synpunkt för att täcka till exempel större delar av Dalarna. Då kommer man väl in nästan på det här kring samhällsmaster till exempel. Jag kan bara lägga till att det är så här att under en lång tid, ända sedan vi började bygga 3G-näten i princip, så har det funnits ett utbyte mellan alla operatörer som bygger nät om att man har möjlighet att inplacera i varandras master. Så det är ju precis det du säger här nu då, att har ni möjlighet att bygga enkel infrastruktur istället för trippel eller kvadruppel? Ja, vi tittar självklart på det. Ibland däremot så är det av något skäl, ett täckningsskäl, av något USP-skäl, att man vill vara där eller någonting och någon annan inte vill vara där till exempel. Då kan det mycket väl vara så att man bygger eget då, va? Men då applicerar också samma princip sen, att om man nu har byggt någonting eget så har de andra operatörerna möjlighet att inplacera sig där. För sådana överenskommelser finns. Jag nämnde om fysisk teknisk samordning i Dalarna och det vi försöker göra då när vi har dialog med det vi försöker göra när vi har dialog med teleoperatörerna, det är att de ska vidga vyen och titta även på stadsnäten. Vad har stadsnäten för möjligheter att hjälpa till den sista biten? Likaså när vi bygger ut de här gröna sträcken som jag visade där. När man bygger ut till en by, finns det där en mast som skulle kunna fibreras, som idag är radioansluten? Så är det information som vi gärna för vidare till teleoperatörerna. Joakim, medan du håller den mikrofonen, hur tror du att det ser ut i Vikarbyn i Dalarna om 2 år? Jag tror att det kommer att vara mycket bättre i Dalarna generellt om 2 år. Och det är ju efter att vi har haft dialog med teleoperatörerna. De bygger för fullt, så det kommer att vara bättre. Jag vill också poängtera att det handlar inte om hastigheten så vansinnigt mycket. Men norr om Älvdalen finns en liten ort som heter Särna och norr om den så finns ett litet hotell och restaurang. Där måste du betala din nota på kvällen före. För när fjällturisterna kommer på förmiddagen på söndagen eller lördagen, då kan du inte ta betalt. Så är det. Ny fråga från publiken. Här har vi längst ner. Hej, jag jobbar med video. Jag undrar, era abonnemang. Det finns inga obegränsade längre. Det fanns förr. Vad hände? Och jag tycker 60 eller mindre då, inte håller för min verksamhet. Är det kört för mig eller hur ser det framtiden ut? Ska vi se
ser man här på. Ja, det är en bra fråga. Det är ju så att det är ju delat medium som vi använder när vi använder oss av radiovågorna i luften. Alltså på ett annat sätt än man gör när man använder sig av en fast förbindelse. Och det här är en väldigt mycket högre kostnad för att producera de bitarna som ska färdas genom luften än det är att producera dem för en fast förbindelse. Och det har vi liksom varit tvungna att ta höjd i vår affärsmodell för att inte vara en evighetsbank här då. Och sen blir det självklart så att vissa kunder som du har ett väldigt högt behov. Och det är ju alltid så att får vi försöka se hur man kan få in dem på kanten. Men det blir ju så i en sån här verklighet att vi får försöka hitta den här stora mängden och ge så många som möjligt en så bra tjänst som vi bara kan. Är du nöjd med svaret? Ja, om alla står för samma svar så kan vi... Är det så? Jag fick ju frågan innan. Är det kört eller inte? Det är svårt att svara på, men jag tycker det går tillbaka till det. Det är kapacitetsbehov. Någonstans tar ju infrastrukturen slut. Spektrumet tar slut. Kan man vända sig, skulle vi kunna ge dig den kundförväntan du har med den volymen, så är det svaret ja. Men det sker troligt på bekostnad på någon annan kund eller kunder i samma cell eller område. Vi går ner till det. Vi välkomnar som sagt att man breddar ut med spektrum. Att det blir mer tillgång. Men också att vi kan då använda pengarna till att bygga ut. För att kunna erbjuda slutkunderna det de förväntar sig. Var går den gränsen? Det vågar jag inte svara på. Hur många gig i månaden det ska vara. Vad det ska kosta. Men det är helt klart en utmaning. Så att den modellen som en gång tidigare var. I takt med att förbrukningen har ökat. Lavinartat. Det är klart att då blir det en för vår del. Kunderna måste ju ändå få den att betala för det. Alla varit inne på. Det ser jag som en utmaning för kund. Vår leverans till kund blir då inte bra. Kan man säga. Så det måste vi komma till bukt med. Jag har mikrofonen så jag tänkte fräck och flika in en fråga. Hur ser ni utvecklingen? Hur kommer det här? För att nu har ju mängden data man får har ju minskat sakta men säkert genom åren. Kommer den fortsätta minska? Kommer vi sitta här om 10 år och bara få en halv gigabyte? Eller hur är utvecklingen? Hur kommer det se ut om 10 år? Jag skulle kunna kommentera först på första frågan är att det är inte bara Sverige där det sker, utan det är internationell trend. Alla operatörer kämpar med att komma bort från unlimited flat rate och så vidare. Så att det är nog vad som sker. Men precis som du sa, att än så länge är det massmarknaden som är i fokus. Men allt eftersom tillväxten, nya abonnenter och nya abonnemang planar av, så börjar man att hitta nischprodukter och nischtjänster. Men när det gäller volym och utveckling framöver så tror jag inte du behöver oroa dig för att operatörerna kommer att sälja mindre abonnemang, men de kommer fortsätta att ha betalt för din trafik, garanterat. Mm. Precis. Greger, medan du håller kvar telefon, eller vet du, mikrofonen. Vad sa du? Det är farligt att ta mikrofonen. Ja, det är det. 5G, den här frågan har du säkert fått flera gånger. Vad är the killer application med 5G? Ja, vi fick väldigt mycket frågor när det gäller 4G. Vad kommer vara killer application? Och då svarade vi nog ofta more the same. Det var mer data. 5G, och där tror jag inte man kan prata om en killer application. Det man sitter och tittar på är en massa olika scenarios som vi pratat om här med Internet of Things. Och vad är det som kommer vara uppkopplat? Och det blir, vi tror också att man kommer dela upp nätet. 4G kommer för övrigt vara en komponent av 5G förmodligen. Och wifi och olicensierat spektrum och så vidare. Men man kommer nog göra olika delar av nätet för olika saker. Om jag som konsument kanske inte behöver den här extremt låga fördröjningen på en millisekund som jag pratade om. Men det kanske kommer finnas på vissa platser för vissa applikationer och så vidare. Så att det blir nog inte en killer application utan ganska många applikationsområden om inte annat då. Tack så mycket. Fler frågor från publiken? Ja, den handlar om hur vi bygger näten idag. Idag så bygger vi nät ungefär med 150 meters radie. För att återutnyttja ändligt spektrum så kan man ju tänka sig både att packa tätare och packa i flera dimensioner. Alltså både i längd och i höjd. Hur ser ni på det? Alltså 5G med mindre energi och basstationer eller accesspunkter rättare sagt mycket tätare. Det kommer kräva en helt annan fibrering också. Ja, där tittar vi ju. Det är ingenting som
vi väntar på med 5G egentligen, utan vi tittar ju redan idag på vad vi kallar för heterogena nät och tittar på flera lager där man går från makronätet då, där man gör förtätningar och förbättringar. Och där kan man säga också, när vi pratar 150 meter så är det väldigt, väldigt bra internationellt sett. Så vi har väldigt goda förutsättningar och det är därför vi har så bra datanät i Sverige. Men nästa steg blir ju att installera små celler, mindre celler, både utomhus och inomhus. Och sen ner till vad vi kallar för pico och nästan nanoceller. Då. Och du nämnde tidigare när det gäller hus och så vidare att nya moderna byggnader får vi ingen täckning på något annat sätt än att stoppa in cellerna inomhus. Och då kanske handlar det om att sätta någonting i respektive rum eller i per våning i alla fall för att lösa det problemet. Så absolut. Men bekymret där blir att göra det på ett smart sätt. För att vi har trots allt begränsat spektrum. Vi vill använda allt spektrum vi har. Och vi måste koordinera det här på ett bra sätt. Så att inte basstationerna pratar i mun på varandra och stör ut varandra. Då får vi sämre resultat än annars. Absolut, men det är inte bara, det är faktiskt inte bara basstationen som är bekymret här, utan det är din handenhet som strålar även utåt, ut från byggnaden eller ut till grannceller och så vidare. Så att det är flera aspekter som måste tas hänsyn till. Tack så mycket. Finns det några planer från operatörernas sida att erbjuda? Det finns ju dels picoceller, funnits väldigt länge, att man helt enkelt skickar ut en cell till folk som man använder på sin egen fiberanslutning. Men sen har ju också nya telefoner stöd för att ringa över wifi. Finns det några planer där från Sveriges operatörer? Ja, ska jag svara och börja då? Det där med pico nanoceller, det kan ju låta bra. Det finns en radiomässig utmaning i det här såklart. Eftersom har man det till exempel i ett hyreshus, ett större hyreshus, så måste man ju radioplanera väldigt hårt och se till så att det inte stör grannen till exempel. Så att visst, det finns en möjlighet där, men det finns också en väldigt stor utmaning. Sen så tror jag ju, precis som du säger också, att någon sorts av voice over wifi kommer säkert också bli en framtid. Vi tittar på det och vi är inte där än, men vi tittar på det och jag tror absolut att det är en möjlighet. Kan du ge mikrofonen till Patrik? Därför att du talade ju en del om Internet of Things, så du sa att du tror att allting kommer att vara uppkopplat. Om man ser på vad en av de här keynote speakers sa i morse, hon som var whistleblower, så sa hon att det här blir farligt om man är intresserad av att skydda sin integritet. Funderar ni liksom också i de banorna? Och jag tycker det är en väldigt intressant fråga. Absolut, alltså det får man ju säga att det är uppenbart just i dagarna att säkerhet är en stor fråga. Och det är en jättestor fråga för oss. Vi har ju ett stort ansvar i att skydda våra kunder. Och det är en fråga som sitter i första rummet hos oss. Så att man måste hjälpa folk att släppa på folk liksom på nätet på ett ansvarsfullt sätt. Och det är ju det man måste nagelfara i de här applikationerna. För det är ju som sagt du säger, risken är ju att man öppnar upp sitt hem för vem som helst då. Mm. Så att absolut, det är en jätteviktig fråga för oss att vi ser till att det är säkert att använda de här tjänsterna. Mm. Tack för det. Fler frågor? Har vi någon? Yes, jag har en fråga. Det gäller just 4G-nät och det mobila. Hur kommer det sig att man på senare tid har börjat lägga över fler fasta hushåll i det mobila nätet, så att säga, vilket då påverkar ju kvaliteten för oss som springer runt med mobiltelefoner, för att fler och fler, som sagt, som ni pratade tidigare, sitter hemma och streamar film. Ja, kommentarer på det. Jag kan ju fortsätta på den då. Från vår sida, på Telenors sida, så ser inte vi att det är en lösning man ska ha över tid. Om man har tillgång till en fast internetuppkoppling så ska man faktiskt använda den. Det kommer ge dig en bättre upplevelse och det kommer ge den stora massan som använder sig av mobilnätet utanför en bättre upplevelse också. Alltså vi har ju extrema bandbreddskrav vad gäller tv till exempel. Det ska vi inte köra den vägen. Det är en mobil kommunikation. Vi ska använda den när vi rör oss och när vi är i hemmet så ska vi använda en fast bra uppkoppling för att få en bra upplevelse. Så enkelt är det tycker jag. Som mobiloperatör så delar vi... Vi har ju många kunder som har det här behovet.
man vill utöka, det blir lite trångt i cellen och så vidare. Och det är det jag var inne på tidigare också. Vi måste ju ta ett ansvar mot kunden. Vi har hört innan, vad kan kunden förvänta sig? Annars får vi se till att frigöra så att det blir bättre kapacitet. Att bara förlita sig på den fasta tekniken eller ADSL som börjar kanske proppa igen. Det är långt till, alltså till skåpen, alla får inte plats. Fiber, 25 papp, ganska dyrt. Många har inte de pengarna. Jag ser absolut att det mobila nätverket kan och ska ha en plats även för den här typen av konsumtion du är inne på. Så det är kanske ett oväntat svar från en mobiloperatör som inte har ett legacy med det fasta. Men jag tror fullt och fast på det. Vi vill bara hitta ett sätt att skapa affärer för sådana som dig som vill ha det. Och på frågan innan, ja, vi får väl hitta ett sätt att lösa stora datavolymer helt enkelt till en vettig prisbild. Tack så mycket. Tiden drar iväg. Sista frågan här. Kort. Finns det någon karta som visar exakt var alla master står någonstans för varje operatör? Jag kan ju svara. Jag kan svara på den och svaret är nej. Eller svaret är också ja. Vi har den informationen. Operatörerna har den informationen, så informationen finns. Vi har lämnat ut den historiskt per egentligen, vad är det, en radio, en kilometer eller vad det nu är. För det finns också säkerhetsfrågor i det där. Därför att det är en del av en kritisk infrastruktur, så informationen finns, ja. Jag vet att vissa operatörer har på sina tekniska kader tidigare berättat var masterna står. Alltså det har funnits lite olika lösningar. Så att informationen finns inom begränsade ytor, ja. Jag vet inte om det var riktigt svar på frågan. Hos oss finns. Men kanske framförallt hos operatörerna. Den informationen vi har är alltid historisk. Viktigt att veta. Även när det gäller såna här frågor om vem som ska härbärgera täckningskartor och sådana saker. För vår del har varit väldigt, väldigt viktigt att det är operatörerna som har den senaste informationen. De vet när saker och ting ligger nere. De vet när de bygger ut. Om vi ska ha den informationen, då kommer den att lagga tid. Och då kommer det vara längre ifrån konsumenterna. Tack så mycket. En allra sista fråga. Mattias, när tror du att ni kan lägga ner er verksamhet?